Kinnarps arena är tömd så när som på några stycken personer här inne. HV71 vann mot Rögle med 4-1. Rögle är alltså i slutspelet för första gången på 25 år. Men Linus Alin, det blev förlust. Vad var det för typ av match vi såg? Ja, vi fick ju se att HV71 kom ut väldigt starkt här på sin hemmaplan inför en högljudd publik. Och ett Rögle som inte riktigt hängde med. Mycket pucktapp. Framförallt i egen zon som HV verkligen högg på direkt när man fick chansen. Och det blev straffat väldigt hårt i första perioden. HV gick ifrån till 3-0 där. Och släpper man 3-0 i Kinnarps i en slutspelsmatch så finns det väldigt, väldigt, väldigt få lag som hittar en väg tillbaka. Och det gjorde ju inte Rögle heller. Sen samtidigt, man hade många spelare på formvarlistan redan innan nedsläpp. Och backen Allen Bibic blev ju skadad och tvingades lämna, vilket innebär då att man plötsligt bara hade 4 seniorbackar att tillgå i truppen, och det är klart att det påverkar enormt mycket. Ska vi ta de namnen på en gång här, Linus? Det var 6 spelare som inte var med från start. Det blev en 7:e då, Allen Bibic. När han, vi kan väl ta den på en gång. Han och Robin Figren tacklade i Rögles defensiva zon, och det såg ut som att det var helt schysst och att Allen Bibic på något vis tappade lite balansen och for in i sargen. Han försökte komma tillbaka men var tvungen att kliva av. Ja, som sagt, inget oschysst i den situationen. Men det var ju det absolut sista Rögle behövde just nu med tanke på hur det såg ut innan. Och jag får faktiskt, det är så många nu så jag får faktiskt ta fram blocket och läsa från det vilka som saknas. Vi har ju då Bibic, sen Samuel Jonsson som det framkom idag att han har opererat blindtarmen. Sämsta möjliga timing givetvis. Väldigt oturligt för Samuel Jonsson att missa det här slutspelet med sin moderklubb, och gör man det så misstänker jag att säsongen lär över för honom. Jonas Arnelöv finns på skadelistan sedan tidigare, Jesper Williamson och sen då Mattias Sjögren, Erik Andersson och så är Matt Carey avstängd. Och jag frågar sportchef Chris Abbott om skadeläget efter matchen, och han la locket på och vill inte avslöja någonting kring, förutom då Samuel Jonssons operation. Och det är väl så i de här tiderna att man vill inte ge motståndarna någonting mer informationsväg än vad man måste för att ge dem någon slags fördel i det. Jonas Arnelöv var ju borta sedan tidigare också, och det är en back som Rögle verkligen skulle må bra av att få tillbaka till på måndag. Om det är möjligt vet vi inte. Och Mattias Sjögren blir tungt tapp såklart på centerpositionen. Och det får man väl nästan säga att det märktes under den här matchen att slutspelsrutinen hade behövts. Man har inte råd med sådana här tapp. Nej, alltså kolla framförallt då på backsidan om du ser vilka pjäser det är som saknas. Och det handlar ingenting om att Jakob Bondesson eller som Johannesson som kom in som junior och gjorde dåligt från sig på något sätt. Tyckte de gjorde bra insatser båda två med tanke på förutsättningarna. Men självklart gör det också följdeffekter på de mer meriterade backar som är kvar i line-upen. De matchas ju väldigt tungt för att gå på tung belastning, spela i alla de viktigaste lägena. Och det är ju också någonting för resten av laget, att de kanske är tröttare än vad de brukar vara och tar lite sämre beslut. Så det blir ju någon slags dominoeffekt när man har ett sånt skadeläge som Rögle har just nu. Ska lägga till det också att i början av matchen, något som verkligen inte behövdes, det var att få en av de viktigaste spelarna på utvisningsbänken, eller i båset där, 2+10, Daniel Saar för checking to the head. En situation som var klart tveksam. Och ja, det är klart, det har man ju inte heller råd med. Du nämnde sen, Linus, att det var mycket misstag, och jag skulle vilja säga att det var mer misstag i det här Rögle-lägret den här eftermiddagen än vad vi har sett på länge faktiskt. Det var schabbligt med pucken, det var passningar som inte satt på bladet och det var bjudningar till HV-spelare. Ja, alltså det är väl en otroligt snabb läxa Rögle måste lära inför måndagsmatchen, som är en vinna eller försvinna. För att säsongen ska överleva fram till onsdag så måste man ju vinna den. Och det som du säger, att man fick nog en lärdom idag vad som krävs i ett slutspel och vad man måste rätta till väldigt snabbt för att man ska kunna hävda sig. Ja, nu blev det helt nedsläckt här, men vi hoppas att vi fortfarande syns. Det gör vi nog förmodligen. Vi har en lampa som strålar mot oss. Måndagen där, jag pratade med Ted Brithén i en tv-intervju som ligger på hd.se. Han sa det att ja, man kan faktiskt lära sig av läxan på 2 dagar. Man ska kunna titta på det här, kolla vad gjorde vi fel, förbättra det och vara ett annat lag på måndag. Ja, alltså för det första är det ju jätteviktigt att
att Rögle får tillbaka någon av sina skadade spelare eller ett par för att få en trupp som blir slagkraftig. Men det är slutspelshockey. Det innebär att man ska kunna klara av att spela vinnare eller försvinna matcher. Och det är väl klart att det är nya förutsättningar som gäller på måndag. Rögle kommer att ha sin hemmapublik i ryggen då, och någonstans gäller det väl att ta tillvara på det mer än vad man någonsin har gjort i en sån match, och liksom gå på ångorna från publiken och få energi av det och få en bra start också och någonting att gå på i den matchen. Så det är väl klart att Rögle kan vända på detta om stjärnorna står rätt och då att man får in någon av sina skadade spelare i truppen igen. Och så vill jag lägga till att de som ändå spelar måste höja, så inte bara en nivå utan 2-3. För det HV71 vi såg här, det var ett riktigt bra, intensivt, skridskoglatt, chansrikt HV71. Ja, jag pratade med Craig Shearer, Rögles lagkapten, efter matchen, och han beskrev det som att de cyklar runt om i Rögles zon många gånger. Och det är ju så där med de här spelarna som Mattias Tedenby och Önerud med flera, när de får flow i den här hallen, då är de extremt svårstoppade, och när de är på spelhumör och flow, det är precis det de fick också med de här tre målen i första perioden. Hade Rögle fått första eller fått liksom kommit in i den här matchen på ett annat sätt, så vet man inte riktigt hur det hade blivit. Det ska bli intressant att se om Rögle får första målet i nästa match och hur HV reagerar på en motgång. Det är också en faktor i det hela, tycker jag, att nu fick HV egentligen den optimala öppningsmatchen från deras sida i play-in. Vågar du gissa någonting? Vi kan ju inte säga hur det går, men vågar du gissa något om hur vi pratar efter matchen på måndag? Jag vågar nog gissa efter Rögles träning imorgon, tror jag, när man ser hur det ser ut i truppen. För att just nu är det så pass många frågetecken att förutsättningarna kan förändras så pass drastiskt beroende på om någon kommer tillbaka, vilka som kommer tillbaka eller om man har den truppen man har just nu. Och det är klart att om Rögle har den truppen man hade idag så är man inte chanslös på hemmaplan, men det är lite av det jag var inne på innan, att då måste man, spelarna som är på isen då måste göra 100% prestationer, och man måste ta tillvara på stämningen och gå mycket på den. Just så. Det vi med säkerhet kan säga är att Rögle måste vinna på måndag, annars är säsongen över. Ni hänger med, för vi fortsätter från Helsingborgs Dagblad att pumpa på varenda dag här nu. Tack för att ni har följt oss.